Ett nytt elektroniskt BC-läkarutlåtande tas i bruk år 2026. Som namnet antyder kombinerar de två utlåtanden B och C. Men BC-utlåtandet är ändå helt nytt, framtaget i nära samarbete med läkare som arbetar kliniskt. Som grund har man också använt respons från läkare om det nuvarande elektroniska B-utlåtandet. Resultatet är att det blir smidigare, säkrare och mer datasäkert att skriva utlåtandet än tidigare. BC-utlåtandet är alltså bokstavligen bättre. Hur påverkar det ditt arbete i praktiken? Du får mer tid för dina patienter och annat viktigt arbete eftersom det går snabbare att skriva och hantera utlåtanden. Utlåtandets struktur och anvisningar stöder dig i arbetet. Det blir lättare att få med allt som är viktigt för patienten. Och bäst av allt, utlåtandet anpassar sig efter ändamålet. Du fyller bara i de nödvändiga delarna och samma uppgifter behöver antecknas bara en gång. Också patientens ställning förbättras när hens ärenden sköts enklare och smidigare. Alla BC-utlåtanden sparas i Kanta där de också är tillgängliga för andra läkare och för patienten själv. På patientens begäran kan utlåtandet förmedlas direkt till FPA. Låt oss ta ett exempel på hur det nya utlåtandet fungerar. Beroende på vilka förmåner patienten ansöker om väljer du ett eller flera ändamål för utlåtandet. Om du till exempel väljer sjukdagpenning visas bara de delar som gäller just det. Om du väljer rätt till ersättning för läkemedel blir avsnitten färre. Och om du väljer handikappförmåner innehåller utlåtandet de uppgifter som behövs för just dessa förmåner. Vid behov kan du hämta förhandsuppgifter och undersökningsresultat direkt från patientdatasystemet om systemet har en sådan funktion. Utlåtandet vägleder dig i att fylla i de uppgifter som behövs, till exempel om patientens arbets- och funktionsförmåga. Utlåtandet innehåller avsnitt som liknar patientjournalen och det stöder dig att skriva din sakkunnighetsbedömning klart och konsekvent. Välj ännu en slutsats om patientens arbetsförmåga och kryssa för om ditt utlåtande baserar sig på en distansmottagning. I fältet för övriga uppgifter kan du föra in text om bedömningar, undersökningar och utredningar som gjorts av annan vårdpersonal. Senare kommer BC-utlåtandet också att få en funktion för bilagor. Till sist fyller du i dina egna uppgifter. Sedan är det bara att underteckna och skicka utlåtandet till FPA. Det elektroniska BC-läkarutlåtandet tas i bruk senast den 1 oktober 2026 i enlighet med kunduppgiftslagen. Ta reda på när och hur det bokstavligen bättre BC-utlåtandet tas i bruk i din organisations patientdatasystem. Läs mer om det nya utlåtandet på fpa.fi/bc-utlåtande.